Alice stod framför den stora grå porten och tittade på pappret i sina händer. Det nya huset hade 3 våningar och flera fönster med vita gardiner. Hon andades djupt, kände resväskans handtag kallt mot handen och knackade. Dörren öppnades av en kvinna med mörkt hår och vänliga ögon. Hej, du måste vara Alice, sa kvinnan och log. Alice försökte le tillbaka. Ja, svarade hon och kände hur hennes hjärta slog snabbt. Kvinnan tog hennes jacka och visade henne in till hallen. Inne i huset hördes barnröster. Alice såg sig omkring. På golvet låg skor i olika storlekar, väskor och en liten orange boll. Allt kändes både bekant och främmande på samma gång. Jag heter Karin, sa kvinnan och pekade mot köket. Där satt en man med ett glas kaffe. Välkommen Alice, sa mannen. Jag är Jonas. Det här kommer bli ett spännande år. Alice nickade försiktigt. Hon förstod inte allt, men försökte hänga med. Hon lade märke till lukten av kaffe och rostat bröd. Karin visade Alice upp för trapporna. Här ska du bo, sa hon när de kom till en liten dörr. Rummet var ljust, med en enkel säng, ett skrivbord och bilder på väggarna. Alice satte sin väska på golvet och tittade ut genom fönstret. Utsikten var över en liten park med höga träd. Hon gick ner igen. I köket satt nu 3 barn. Barnen såg på Alice med stora ögon. Det här är Emil, Vera och Lisen, sa Karin. Alice ska bo här och hjälpa oss. Barnen såg blyga ut. Emil, som var äldst, nickade. Vera och Lisen viskade något till varandra. Alice log osäkert. Hej, sa hon lite tyst. Vera svarade hej och fnittrade. Karin började snabbt ge instruktioner. Vi äter frukost 7:00 varje morgon. Barnen behöver hjälp med kläder och packa väskor. Jonas drack sitt kaffe och såg på Alice. Du kan fråga oss om du undrar något, sa han. Alice försökte förstå, men några ord gick förbi henne. Allt var nytt och språket kändes svårt. Barnen åt snabbt sin frukost. Vera tappade sin macka på golvet och såg genast på Alice. Lisen sträckte fram en bok och visade en bild. Kan du läsa för oss? Alice tvekade innan hon tog boken och försökte läsa en kort text. Hennes uttal fick barnen att fnissa försiktigt. Det var mycket att ta in. I hallen ropade Karin. Vi måste skynda oss, skolan börjar snart. Barnen klädde på sig jackor och ryggsäckar. Alice stod kvar vid dörren, osäker på om hon skulle följa med eller stanna kvar. Alice vaknade tidigt av ett svagt ljus som smög in mellan gardinerna. Hon satte sig på sängkanten och drog en tröja över huvudet. Hennes rum var tyst, men nere hörde hon röster och steg. Alice tog ett djupt andetag innan hon gick ner. I köket var Karin redan vaken och kokade kaffe. Vera gnuggade ögonen vid bordet och Emil letade efter sin tröja. Alice log försiktigt mot dem. Hon gick fram till brödet och började skära skivor, precis som Karin visat dagen innan. Lisen kom in med sitt hår trassligt efter natten. Vill du ha yoghurt? Frågade Alice tyst. Vera nickade. Hon försökte känna sig säker, men hennes händer darrade lite. Tack, sa Vera och skrattade åt Lisen som lekte med en sked.
Efter frukosten hjälpte Alice barnen att hitta strumpor och tröjor. Emil hade glömt var han lagt sina böcker. Lisen ville inte ta på sig jackan. Vera tappade sina vantar på golvet. Alice hjälpte dem, småpratade lite på svenska, även om det ibland blev fel. Karin skrev ett meddelande till Alice på lappen vid kylskåpet. Glöm inte att handla mjölk och bröd när du kommer till Råka. Alice läste långsamt för att vara säker att hon förstod. Hon nickade åt Karin som gav henne ett snabbt leende. När alla var klara gick de ut. Det var kall morgonluft ute. Alice höll Lisen i handen och följde efter barnen och Karin till skolan. Vägen var lugn med andra vuxna och barn som också var på väg. Vid hörnet såg hon en ung kvinna, även hon med barn i handen. De nickade mot varandra och log. Utanför skolan kramade Karin barnen. Emil gav Alice ett litet leende som tack. Vera vinkade lite blygt. Lisen gömde sig bakom sin ryggsäck. När barnen gått in såg Alice sig omkring. Hon kände sig ensam en stund men tog fram inköpslistan. På vägen hem gick hon förbi små butiker. Hon gick in i brödbutiken först. Hej, jag vill köpa bröd, sa hon försiktigt. Expediten pekade på olika sorters bröd bakom disken. Alice valde ett och betalade långsamt med mynt, osäker på sedlarna. Hon handlade också mjölk och frukt. När hon gick hemåt såg hon samma unga kvinna från tidigare prata med en äldre dam vid en bänk. Hon hörde ordet au pair och undrade var de kom ifrån. Tillbaka i huset satte Alice in maten i kylskåpet. Hon började dammsuga, vek tvätt och bäddade sängar. Ibland stannade hon vid fönstret och tittade ut mot parken. Någonstans i bröstet fanns en tung känsla. Hon tänkte på sin familj hemma och på allt hon saknade. Men när hon hörde ljuden från huset, radion, röster från grannarna, nyckeln i dörren, kändes allt lite mindre främmande. Hon torkade köksbordet och såg på klockan. Alice satt på den lilla bänken utanför skolan och väntade. Solen sken svagt även om luften var kall. När klockan ringde kom barnen ut i en ström. Vera såg henne först och vinkade stort. Emil kom efter med ryggsäcken hängande på ena axeln. Lisen höll Karin i handen men släpptes när hon såg Alice. Hur var det i skolan? Alice försökte låta avslappnad. Vera började genast prata om dagens bildlektion. Emil log och berättade att han varit snabbast på löpningen. Lisen höll sig nära Alice utan att säga så mycket, men hon räckte fram en kasse med teckningar. De gick hemåt tillsammans. På vägen hem sjöng Vera på en visa de lärt sig. Lisen visade ett löv hon hittat. Emil sparkade på en sten och fnissade när den rullade framför dem. Alice skrattade med barnen även om hon inte förstod alla orden. Ibland upprepade hon det de sa och de rättade henne tålmodigt. Inne i huset hjälpte Alice barnen att ta av ytterkläderna. De satte sig vid köksbordet med frukt och mjölk. Emil öppnade sin bok och kastade en snabb blick på Alice. Kan du hjälpa mig med svenskan? Frågade han. Hon satte sig bredvid honom och försökte förstå texten. Det gick långsamt, men Emil var tålmodig. Vera gjorde matteuppgifter och frågade ibland om Alice visste svaret på en svår fråga. Lisen byggde med klossar på mattan och sjöng något för sig själv. När läxorna var klara gick de ut till parken att gå till parken en stund. Det var många barn där.
Alice sprang runt med Vera och Lisen. De lekte kull. Emil klättrade högt i klätterställningen. Alice blev snabbt trött men fortsatte leka. Hon märkte att andra vuxna såg henne ibland. Några log och sa hej. En kvinna frågade något men Alice förstod bara hälften. Hon log blygt och svarade så gott hon kunde. Efter parken var alla hungriga. De åt kex och drack saft på köksgolvet, skrattade när Lisen spillde. Ibland kände Alice sig utmattad. Hon saknade att kunna prata snabbt och förstå allt, men barnen verkade ändå tycka om hennes sällskap. På kvällen åt hela familjen middag tillsammans. Karin frågade hur dagen varit. Alice berättade lite försiktigt på sin enkla svenska. Pappa Thomas frågade om maten. Det är gott, svarade Alice och försökte använda rätt ord. Vera började berätta om något roligt från skolan. Emil skrattade och fyllde i. Alice lyssnade, försökte förstå och log. När hon inte kunde säga vad hon ville kände hon sig frustrerad, men hon såg glädjen i barnens ögon. Efter maten hjälpte Alice till att duka av. Hon såg hur familjen pratade lätt med varandra, skrattade och skojade. Ibland pratade de snabbt och Alice blev tyst. Hon koncentrerade sig på att göra rätt och använda de svenska ord hon lärt sig. Senare satt Alice och barnen i vardagsrummet. Vera ville visa hur man gör pannkakstårta med leksaksmat. Emil ritade superhjältar. Lisen satt i Alice knä och höll henne i handen. Karin frågade om Alice ville ha te. Alice tackade och försökte minnas hur man sa mycket gärna på svenska. Dagarna blev längre och ljusare. Alice vaknade inte längre med samma oro i magen. Hon hade lärt sig var allt fanns i huset. Frukosten gjorde hon nästan utan att tänka. Barnen hälsade glatt på henne varje morgon och ibland kallade Lisen henne min Alice. Det kändes varmt och nytt. Efter att ha lämnat barnen vid skolan brukade Alice ta en promenad i parken. Hon märkte hur hon såg saker hon inte lagt märke till förut. Ibland stannade hon vid kaféet nära busshållplatsen. Där satt andra au pairer från olika länder. De pratade ofta engelska, men ibland tränade de svenska tillsammans. Alice träffade Julia, som var från Polen. De bytte nummer och började ses på lediga dagar. En lördag bestämde Alice och Julia att gå på museum. De gick genom gatorna och skrattade åt gamla minnen, pratade om svensk mat och saknaden av sitt hemland. Alice tänkte på hur annorlunda hennes liv var här. Hemma var hon tyst och osäker, men här vågade hon mer. På kvällarna brukade hela familjen spela spel. Alice förlorade ofta, men hon skrattade ändå. Vera gav henne tips på hur man tänkte smartare i spelet. Emil visade henne ett nytt tv-spel. Lisen ville alltid sitta bredvid henne. En söndag följde Alice med familjen till havet. Vågorna slog mjukt mot stenarna. Barnen kastade små stenar i vattnet. Alice gick en stund ensam längs stranden. Hon tänkte på sitt hem. Hon visste att hon saknade sina gamla vänner och sin syster, men också hur hon börjat trivas här. Efter middagen satt Alice och Karin vid köksbordet. Karin frågade hur Alice hade det. Alice svarade att hon trivdes bättre och vågade prata mer svenska nu. Karin log och klappade henne på handen. Vi är glada att du är här, sade hon. Det värmde i Alice bröst. Några dagar senare följde Alice med Julia till en språkkurs på biblioteket.
Hon var nervös först men märkte snart att hon kunde förstå mer än tidigare. Läraren log och sade att Alice hade en fin accent. Det gjorde henne stolt. Kvällarna kändes mindre ensamma nu. Alice skrev mejl till sin syster och beskrev hur Vera lärt henne nya ord, hur Emil tyckte om att rita tillsammans och hur Karin alltid gjorde extra te när Alice såg trött ut. I sina mejl skrev hon också om hur annorlunda människor levde här, hur de pratade mycket om vädret och alltid tog av sig skorna i hallen. En kväll låg Alice i sin säng och lyssnade på regnet mot fönstret. Hon tänkte att om det här lilla rummet, där hon först känt sig så ensam, nu kändes som hemma. Hon var fortfarande långt borta från sitt gamla liv, men nu visste hon att hon hade hittat något nytt. Alice drog täcket upp till hakan och log. Hon längtade efter morgondagen.